Ska jag göra entré kanske? Ska jag komma in när du bara säger, ja här är han. Det blir bra så här. Sitter bra här. Habla, habla. Hej och välkomna tillbaks till ännu en tipstisdag. Idag så har vi med oss Hampus. Som, ja, ni kanske såg den gamla, den förra videon då. När vi byggde ett oljetråg ihop med FE Media. Och det är ju då han som har filmat allt det där. Så att det därför är så crisp och bra. Men i alla fall, i den här videon så ska vi prata om hur man TIG-svetsar egentligen. Så att han som är helt nybörjare, aldrig hållit i en TIG-svets, ska lära sig TIG-svetsa. Så det är vårt uppdrag idag, att se till så att han kan lära sig det. Så vad känner du om det? Lite nervigt, men det ska nog gå bra, tror jag, hoppas jag. Det går inte att lära sig från något bättre i alla fall, så det är ju, där är man ju säkra händer. Ja, exakt. Nej, men jag ska ge enkla tips och tricks som vanligt då, och så att vi ska köra väldigt grundläggande grejer. Så att vi börjar där och sen längre fram kan man stega uppåt då. Men som sagt, TIG-svetsning handlar väldigt mycket om att träna. Så att så fort man får till de här grundläggande grejerna, då är det stenen bara att träna egentligen. Så att det är inte som så att man blir proffs på en sekund. Men du lär inte cykla på en sekund heller. Så att vi kör igång och kapar upp lite bitar. Mm. Och sen så sätter vi igång och pratar kanske lite tillsatsmaterial, lite wolfram, gaskåpor. Det finns ju massa videos som jag har lagt ut på gaskåpor och allt möjligt som ni kan se. Jag kan lägga upp lite länkar här uppe. Så ser ni vad det är för någonting jag menar. Men ja, vi sätter väl igång och kapar lite. Det gör vi. Då har vi kapat upp lite bitar från en balk då. Så att det jag kommer göra nu är att vi kommer kapa av en av sidorna och sen fimpa lite av den här sidan också då. Bara för att kunna vika ut den här, så blir det en lång bit istället som är zigzagformad, och så kan vi lägga den här längs med så. Och då får vi ut ganska mycket att träna på och även lite trånga utrymmen också. Så det vi ska göra nu egentligen, det är att slipa rent alla grader som har blivit efter vi har kapat. Och sen så sätter vi igång och kapar av hörnen. All right. Och så ska vi häfta ihop allt där. Och man kan ju köra vanligt plattjärn, för det vi ska köra och träna på det är alltså vanlig kärlfog då. Så att om du har plattjärn hemma, rostfritt eller svart, du får bestämma själv vad du vill träna på. Men det är samma princip om man ska köra rostfritt eller svart. Men då kan du bara ta två plattjärn, sätta en som bara ligger under och så lägger du den andra uppe på då. Och då får du en kärlfåg att träna på. Men det här sättet får man ganska mycket att svetsa på. Och sen på vissa ställen kommer det vara lite trångt att ta sig in där också. Och då får man träna lite på sådana saker med. Så slipper vi inte med. Ja. Får du göra. Nu kör vi. Och då har vi skydd på oss, handskar, glasögon. Man ska ha sprängskyddet på den här. Men som jag har berättat i mina andra videos så är den borta. Jag har beställt en ny, så jag hoppas den kommer snart. Men jag ska visa att det funkar minst lika bra att köra med en vinkelslip och en lamelltrissa på bara. Så att vi ska ju bara lätt toucha av kanten här, så vi inte har vassa kanter överallt. Så vi kör av en liten bit här. Så. Och då har vi fått av graderna, så att det funkar jättebra om man inte har en bandslip att köra med en vanlig vinkelslip. Exakt. Men nu ska Hampus få ta över här och slipa rent de här graderna. Så ni kanske ser dem. Det är ju det här vi vill få bort då. Så att vi har en ren svets att börja på, eller ett rent material att börja på. Så nu överlåter vi det här till Hampus, så ser vi hur han löser det. Right. Skydd på dig. Ja, självklart. Glasögon, handskar. Handskar, glasögon. Perfekt. Så på med den. Ja. Så där, då har vi ett rent och fint material, så att vi har inga grader eller någonting. Så det vi ska göra nu, kapa upp hörnen. Så att vi ska kapa av hörnet helt och hållet på ena sidan och sen bara slicea upp den andra så att vi kan vika ut den lite enklare. Så att vi sätter igång och kapar ut hörnen på de här. Kan jag göra så det slipper bli brillor på bara. Brillor på. Och då har Hampus valt att han vill träna på och köra med
fotpedal då. Så att då är det där vi kör. Annars är det som jag pratade om tidigare, en vanlig knapp man trycker på. Då. Men med fotpedal så tycker jag att man får lite mer känsla i det hela. Men egentligen det är samma princip, bara att man gasar med foten istället för med fingret. Så om vi ska ställa in svetsen här till att börja med då. Då kanske man vill, som jag sa innan, det kommer inte bli några fancy pulsfunktioner just nu. Då. Det kanske blir senare. Men det vi kommer börja med är att ställa in helt vanlig svetsning. Vi kommer köra med en ganska stor gaskåpa. Bara för att låta honom kunna få lite färger. Och då kan vi även styra med utsticket, till exempel när vi ska in här inne i det trånga utrymmet. Då kan vi ha lite mer utstick, så ska vi se hur han hanterar det. Det gäller att hålla still och väldigt nära. Men vi kommer köra, jag brukar ha en regel ungefär på mellan 25 och 30 ampere per millimeter. Och det här är väl ungefär 3 millimeter för mig. Så att, vad ligger vi på då? 75-90. Ja, ungefär det. Så att vi kan ju börja med att ställa den på 90 som max då på gaspedalen. Så att när han trycker fullt, då betyder det att den kommer ge 90 ampere. Men om han håller halvvägs, då får han halva ampere då. Så vi ställer in 90 ampere som max på svetsen. Så, och så har vi 11 ampere som lägst. Det är bara för att ha en lång slope down då, så man inte får några pipe som det kallas. Och en pipe får man när man släpper av för fort och amperen sjunker på en gång. Alltså på samma sekund. Mm. Då blir smältan, då hinner inte den smälta ihop igen. Så blir det ett hål rakt igenom och det är det som kallas för pipe. Så då har vi ju 90 ampere som max. Vi kommer köra ett gasflöde på ungefär 13 liter per minut. Det är för att vi har en stor gaskåpa. Skulle vi gå över och köra på en liten gaskåpa, då skulle vi ha runt 10 kanske. Mm. Så vi ställer upp den där på 13 och där är den. Gasen är på. Och så får man vänta en stund. Så, gasen. Nu är han igång. Då är svetsen redo. Men vad ska man göra innan man börjar svetsa? Rengöra. Mm. Bra! Så att det är det vi ska göra. Vi ska göra rent allting nu. T-röd, aceton. Jag kör breakline nu då. Det funkar. Och sen lite papper eller en trasa. Breakliner. Och då kör jag även på den där ytan också. Ja, du kan ta bort den här så gör du rent hela så här. Mm. Och så gör du rent hela den ytan. Ja. Så då torkar man bort alla oljor och fett och sånt som oftast är på materialen man får det då. Eller typ som muren vi har kapat, då är det skärvätska som rinner på det. Och det vill man inte ha. Så att bara rengöra allting ordentligt. Och sen kan man börja häfta. Även när om det blir att det är olja kvar på materialet och sen när man börjar svetsa, då kan man se att lågan kan börja vandra. Och det är bara för att man inte har ett rent material. Man måste alltid ha det, så slipper man alla sådana jobbiga grejer. Sådär. Allt är rent och klart. Mm-hmm. Då sätter man upp den här då. Så vill vi ha det ungefär så där för att du ska få ett jobbigt utrymme där inne också att svetsa på. Mm. Jag börjar med att sätta två häfter åt dig och sen får du fortsätta att häfta upp allt. All right. Sådär, och eftersom vi har ganska tajta skarvar här nu så att det är inga spalter eller någonting, då kan vi häfta ihop det här utan tillsatsmaterial. Mm. Och det är egentligen enklast att börja med. Så det man ska göra nu, det är att man ska hålla sig ganska nära hela tiden. Du får inte vara i. Nej, inte doppa liksom. Nej, så inte doppa, för då kommer du fastna och då kommer du få slipa om volfram. Så du ska vara ganska nära och så ska du hålla dig så hela tiden. För att går du bort längre, då kommer smältan bara sprida sig och det kommer börja vandra och det kommer inte bli bra. Nej. Så att ganska nära och sen hålla sig så hela tiden. Mm. Men vad snackar vi för mått ungefär? Alltså är det en millimeter eller liksom? Alltså 2-3 millimeter. Mm. Man måste ju tänka på sen när du ska köra tillsats att varje gång du lägger in tillsats då blir det ju själva smältan högre. Ja, precis. Så att du får inte vara så nära så att, det, så att när du lägger in tillsats kommer den gå i själva volframmet. Så att vi sätter en liten häft här. Right. Så att man kan behöva hålla ner lite här. Och sen så kör man igång. Så har vi satt en liten häfta där.
ska vi egentligen sätta en liten häfta här. Nu reser ju sig den här upp bara för att det blir varmt här. Då vill den ju resa sig uppåt. Så därför måste du hålla tryck på den sen när du ska sätta nästa häfta. Jo. Och nu eftersom själva balken som vi kommer svetsa på, den är ju tjockare den här nedre än vad de här är. Så att då vill du rikta värmen mer neråt och sen så drar den uppåt då. Jag ska sätta ihop de här två åt dig. Men vad vill man ha ungefär för vinkel? Alltså 45 eller är det... Ja, ungefär 45 graders vinkel. Borde vara perfekt. Ja. Så, då reser sig den där också, ser du. Eftersom vi har satt häfter på baksidan så vill den resa sig uppåt så. Ja, precis. Så sen när du ska häfta den så håller du ner och så kör du. Ja. Det är därför jag kör utan tillsatsmaterial nu. Ja. Så ditt uppdrag nu är först häfta ihop det här hörnet. Ja. Hålla ner, köra. All right. Handska på. Handska på, självklart. Så typ det här avståndet. Du skulle kunna hålla närmare, typ så där någonting. Ja, men att du riktar det mot den nedre. Ja. Mer. Okej, så där typ. Ja. Nu drog du bort handtaget för fort. Ja, okej. Okay. Då ska det var bra, så ser vi. Mm. Så där, så om man kollar på den här häftan som jag la här förut, då är det lite mer färger i den. Det betyder att den inte är så jätteoxiderad då. Men om man kollar här nu, då har du fått väldigt grå svett, så om vi lyckas få något fokus på det här. Då har svetsen blivit ganska så grå då. Men det är ju för att när du var klar, då drog du bort svetshandtaget. Så då lät du inte glöden, när man säger, kyla ner okay. med gas på sig. Så att när du har släppt av helt, ligg kvar med gasen. Tills att gascykeln har stängt av helt. Okay. Så du hör att gasen stängt av. All right. Men då kan du göra samma saker här. Bara att de här kommer få hålla ner. Baksidan här bara. Ja, exakt. Fastnar du? Ja. Den ser ut att vara fin. Ja, den behöver nog slipas. Ja. Så de missar det där på video då. Men då råkar han vara lite för nära där. Så att vi ska se om vi kan visa Wolfram där. Men då har han doppat den där lite grann. Och då behöver man ju... slipa rent den så man har en ren och fin spets på den. Så att vi gör rent den här bara helt enkelt. Ja, så du bara lossa, ta ut Wolfram. Så. Och ett enkelt trick är att sätta in den i en liten skruvdragare så här. Så, öppna upp, sätta in den. Stoppa in den ganska långt in då, så att den tar stopp. Annars blir den så wobblig. Ja, det är någonting. Ja, exakt. Och sen så kan man antingen köra på vinkelslipen. Mm. Eller så kör man på en bandslip som vi har det här. Om det är jobbigt att samtidigt försöka trycka ner den här. Som du försöker häfta den. Då kan man bara ta en tving. Mm. Sätter du en tving här, drar åt den. Så har du båda händerna fria egentligen. Ja. Men det ska du klara. Så. Men vad fan. Ja. Fast den ser vi fortfarande. Jag vet inte. Ja, det är lite dåligt egentligen. Men grejen är varför det blir så här för dig nu. Mm. Det är för att du sitter obekvämt. Ja, jag sitter väldigt långt ner. Så om du byter stol då. Så att du kommer upp en bit. Då sitter jag bättre. Ja. Jag sitter och trycker pedalen upp i knän. Så att det är alltid viktigt, som jag har sagt tidigare, att man sitter bekvämt och avslappnat. För det är hela grejen med att svetsa. Att man hela tiden, eller i alla fall tigsvetsning, att man är avslappnad. Så att egentligen så vill du till och med ha att du lägger armbågen, eller hela armen på sådär. Och sen så försöker du hålla själva svetshandtaget så still som möjligt. Jag brukar till och med hålla så här. Så brukar jag hålla. Varför? Du är stabil så här. Och du behöver inte hålla den hårt på något sätt. Du bara håller den så att man är avslappnad. Mm. Så då kan du hålla så här. Och så startar du igång. Och så håller du still typ hela tiden. Och så kan du röra dig lite grann. Mm. All right. Testar vi igen. Du kan köra så där. Så ska vi se. Så
Som sagt, du kan ju alltid ta slampaket så drar du det så det ligger så här. Så slipper du hålla upp hela vikten av slampaketet. Ja. Oh. Oj. Tjena. Pedalen är känsligare. Där, mycket bättre. Där har du färgerna ser du också. Mm. Bara för att du höll kvar en liten stund längre. Ja. Och så gör du likadant på den sista där. Yes. Och då sitter hela den där biten fast sen. Yes. Vi pratar lite tillsatsmaterial först innan vi börjar svetsa det här. Så då har vi ju lagt fram två stycken olika tillsatsmaterial här. Så det jag brukar köra på det är 316 LSI som står här. Och det är rostfri, syrafast egentligen då. Men då jag ibland kör syrafasta grejer så kör jag den istället för att ha 100 000 olika tillsatsmaterial. De jag kör mest med är 1,6 mm tjocklek och så är det 1 mm tjocklek som den här är. Så då är de väldigt tunna. Och det här brukar jag köra typ när jag svetsar rör eftersom man har inte spalt eller någonting någonstans och det är inget tjockt material jag brukar svetsa. Men här så har vi lite grövre grejer och man vill ju, en kärlfåg vill man ju få upp lite grann. Så då blir 1,6 lite jobbigt att köra med. Så här har vi istället en 2,0 mm. Så att det här är 2 mm tillsats. Så det är den vi ska köra med. De är ganska långa och gungar en hel del. Så det man kan göra, bara för att underlätta nu, det är att vi klipper av den på mitten. Så är det inte lika mycket, för att man ska ju hålla här borta. Och så ska man ju mata, då kan det bli lite jobbigt att den håller på och gungar i bakkant. Så vi klipper av den här på mitten. Så. Ja, jäklar, kolla vad nära mitten det var. Aj, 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 aj. Det var inte långt ifrån. Och om ni har kommit så här långt i videon och ni känner att ni lär er någonting, så glöm inte att prenumerera på den här kanalen. Så att det kommer väldigt mycket sånt här så att ni lär er mer och mer och mer. Så kanske nästa gång kanske det är du som kommer hit och får lära dig svetsa också. Vem vet? I alla fall, som jag pratat i en tidigare video. Mata. Eller hur? Så att det här är någonting man ska träna på. Jag tror inte det kommer lära dig på en sekund. Men att man har tillsatsmaterial i handen eller man har en penna eller vad som helst. Och sen tränar man på mata. Så att du matar med tummen då egentligen. Så att du skjuter fram så här. För många är det så här att de håller så här. Och så börjar de mata och då matar man med handen istället. Alltså, då kommer man bara närmare och närmare smältan och då kommer det bli varmt om fingrarna. Så om man istället lägger sin hand så att den ligger skönt. Man kan även, om vi tar typ en bit här under och lägger. Då kan man lägga den här och så matar jag härifrån hela tiden. Så att då behöver jag aldrig tänka på att jag kommer bränna mina fingrar. Då kan man bara vara en bit ifrån och så kan man bara mata lite hela tiden. Men det här är någonting Hampus kan få träna lite på. Så att just nu då, när man ska köra, då kan man ju hålla lite så här. Ska man hålla typ här borta. Och så får man mata lite grann. Bara för att det ska vara enkelt nu i början. Men matningen är någonting man ska träna på sen och göra så här. Så att, ja, jag ska visa nu och köra en liten sträng här. Man behöver inte köra hela på en gång och gå med hem. Man kan köra en liten bit, stanna, titta på hur det ser ut. Och sen börja om. Lägga om själva tillsatsmaterialen i handen också. Så att man inte kommer allt för nära nu då, för det gör ont att bränna sig. Så ja, tillsatsmaterial i alla fall. 316 LSI, det är den jag kör med. Ni kommer klara er jättelångt på att ha typ en 2,0 eller 1,6 typ. Så att man behöver inte ha massa olika, för de är ganska dyra de här. Om man köper just sådana här då, för det här är sådana med cert och grejer. Men det finns billigare att köpa. Och nu kör vi vidare på samma, exakt allting samma, inställningar, allting likadant. Och som jag har sagt, som jag tjatar jämt om, att försök alltid vara så avslappnad som möjligt. Nu är den här ganska högt upp så att det blir svårt att ha handen så här. Men
Ska det vara helt rätt så vill man ha hela handen liggande så. Och så vill man köra så här längs med. Nu är det lite svårt så att nu får man köra lite så här. Och det är alltid skönt att ha ett litet stöd. Alltså det är inte så att du kommer luta dig mot grejerna. Men om du sätter toppen av lillfingret där och där handsken är ganska tjock. Om du sätter den bara emot lite grann så här. Det ger så sjukt mycket stabilitet. Så att då blir det mycket enklare att bara köra. Och jag tror vi kommer sätta fast den här för att om man väl har lite grann tryck på den och kanske flyttar på sig, så fort den flyttar på sig då kommer man doppa. Så vi sätter en liten sån här klämma. Man kan sätta fast den i ett skruvstycke också. Men nu har vi det här fina bordet här. Så, då sitter den där. Som ni ser har jag lagt den ganska långt bort nu från mig. Det är bara för att jag ska kunna sitta väldigt så här avslappnat och skönt. Och det är där, exakt det du ska göra, Mr. Hampus. Så då ska vi se. Då kör vi en liten bit här och ser hur vi får till det. Stänger av sakta, ligger kvar med gasen och efterkyler. Tada! Har vi massa fina färger. Så, ja, det du ska tänka på nu eftersom vi har en stor gaskåpa, det är att det kan ju slå emot här uppe. Så att du vill hålla en vinkel från början rätt. Så man brukar säga att kör ett torrpass för att se. Så att du börjar här och sen så håller du handen och så kör du en bit här. Och se hur det känns. Okej, där kommer det funka. Istället för att du bara börjar så här. Okej, ja det kommer funka där. Sen så blir det bara värre och värre och värre. Och så går det ut så här. Så istället bara hålla. Där du tror att vinkeln känns bra. Köra lite så här. Bara testa att okej, men kommer det här funka. Du kan även. Om du drar in ditt volfram lite grann. Med så här stor gaskåpa. Om du vill ha lite mer stabilitet. Då kan du lägga gaskåpan emot här nere. Så här. Och så kör du så. Bara för att få lite mer stabilitet i början. Och sen kommer man få träna på att köra frihand. Och som jag sa, hålla emot. Bara lite så här. För att få lite stabilitet. Men du kan ju alltid börja köra så här som sagt. Eftersom vi har så stor gaskåpa. Det här är svårare att göra om du har en liten gaskåpa. Så att bara köra så här. Testa några gånger först innan du startar. Sen när du väl startar. Så är det bara att köra på. Och att tänka på nu är att. När du har fått upp din smälta här, då kommer du vilja gå framåt. Och då går du fram lite, lägger lite tillsatsmaterial. Går fram lite, lägger lite tillsatsmaterial. Så att du går fram, lägger lite grann hela tiden. Och som jag har sagt i en tidigare video, så om ni kollar på vinkeln nu mellan handtaget så, och sen hur jag håller tillsatsmaterialet. Då vill man ha det att det ska vara 90 grader. Så här. Så att du vill inte att det ska vara så. För då när du kommer och ska tillsätta tillsatsmaterial. Då kommer svetsen hinna smälta tillsatsen innan du kommer fram till smältan. Och då kommer det bara droppa innan. Så försök alltid hålla 90 grader mellan svetsantaget så. Och tillsatsmaterialet så. Är du med på det? Så att hela tiden. Mjukt och skönt. Lite fram, lite tillsats. Lite fram, lite tillsats. Din tur! Oui. Okej, så nu har Hampus svetsat lite grann. Svettas och svetsat. Jag har väl bara lagt sån här på. Det ser ju för jävligt ut. Men det är... Nej, men det är första gången. Ja. Man ska inte vara ledsen över det. Nej, men det som egentligen har hänt nu då. Det är ju att han egentligen bara smält tillsatsmaterialet.
Så det man behöver göra är att man behöver få upp en smälta först så att du ser att båda sidorna, alltså både den här och den där, har smält ihop. Så fort du ser att de har smält ihop och du får upp en liten pöl där, då tillsätter du lite tillsatt material. Som den, och sen så lägger man ja. Material på det liksom. Exakt, exakt. Okay. För att få den här ramen utanpå liksom. Ja, exakt. För då får du med att båda sidorna smälter och det följer med. Mm. För det som händer nu som sagt är att ja, jag har inte ens lagt den mot väggen här. Nej. Jag får in halva pinnen emellan. Nej, alltså det där ligger mer eller mindre uppe på nu bara. Ja. Så att det blir ju bara att du har ju egentligen bara gått in med tillsatsmaterialet och så har du bara smält tillsatsmaterialet egentligen. Ja. Så att du har inte smält ihop materialet. Nej. Så det man brukar säga är att man får upp en smälta först, alltså en liten pöl, tillsätter lite tillsatsmaterial och varje gång du tillsätter tillsatsmaterial då kommer du kyla ner alltså smältan och svetsen. Så blir allt mycket kallare. Mm. Så att när du har fått in lite tillsatsmaterial, då ligger du kvar en liten stund och låter smältan bygga upp igen. Sen går du lite framåt, lägger lite tillsats till. Så att fill and chill. Okay. Det är det man får tänka på. Yes. Fyll lite grann, chilla lite. Fyll lite grann, chilla lite. Så att det är bara att testa igen. All right. Kör på samma ställe. Det funkar. Sure. Ja, nu glömde jag kila här också. Schysst. Ja, men det är sånt som hör till. Nu blev den här helt. Ja. Den där ser då ska vi se om vi kan bra ut alls. Där ser vi nu att volfram har ju fått sig en liten kula. Det är för att du förmodligen doppade tillsatsen direkt i volfram. Ja. Så att det är lite sånt man måste träna på. Alltså att kunna hålla helt stabilt och kunna tillsätta lite tillsatsmaterial i smältan och inte i volfram. Men inte har för bråttom helt enkelt. Nej, men alltså kolla nu till exempel. Då har du ju faktiskt fått med alltså båda sidorna. Mm. Visst, du kan köra varmare. Jag tror du kör lite för kallt ja, nu. Ja, jag tror inte jag pressade hela vägen ner. Nej. Och då blir det så att det ligger lite utanpå. Mm. Men du är på god väg i alla fall. Nu slipar vi rent volfram. Och så testar vi igen. Och då har vi ett nytt slipat volfram. Och det är dags att mata igen då. Det är bara att testa så ska jag kolla och se hur det ser ut. Som sagt, ligg kvar en stund. Sen gasa lite mer. Jag väntar med tillsatsen. Nu tror jag fyllde på den där lite igen. Ja. Ja, exakt. Då betyder det att du har hållit lite fel vinkel. Ja. Och då... För där lade den sig emot i början. Aj, den här var varm. Ja, den är nog varm. Den var jättevarm. Där smälte jag ju, så lade jag till, men sen så tror jag råkade toucha den där. Ja, exakt. Och då la jag en liten droppe där också. Ja. Precis. Ska se om jag kan peka på den. Den lilla droppen där. För den märkte jag när jag drog härifrån, så lyckades jag släppa den här borta. Ja, exakt. Och då är det ju att man har hållit lite fel vinkel och då hamnar smältan lite i fel vinkel då, så att den bryter av själva tillsatsmaterialet innan du kommer till rätt ställe. Men vi gör så här nu, vi slipar volfram igen. Mm. Nu har du ju en hel del tillsats ligger där. Jo. Så då tar vi och smälter över det där bara och får det att bli en enda fog. Bara kör så. Ja, exakt. Så då får du bara fokusera på en hand istället. Ja. Hålla ganska nära, ganska mycket gas kommer du behöva hålla, alltså ganska mycket ampere. Och då kommer du få till det där. All right. Så där, nu blir det enklare för dig att bara kör en hand, ligg ganska så nära, men hela tiden så att du har en vinkel så att du ser att du får med båda sidorna. Mm. Alltså både övre plåten och den nedre plåten. Yes. Så nu om man kollar, då är din vinkel lite för lite egentligen, så att volfram, du ska nästan upp mer. Där. För att det som händer, vi ska få fokus, då pekar den, ja nu pekar den lite för långt ner måste jag säga. Så att du ska hålla lite, i mitten alltså.
Okej, okay. Ska bara peka den mot liksom 90 ja, grader? Ja, exakt, exakt. I mitten ska du okay. peka den. Och sen så är det bara att smälta ihop det där då. Right. Där någonstans. Ja, så det är bara att mosa på nu. Mycket gas och köra sakta framåt så att du ser att du får med hela smältan. Bara ha smält den smältan som var så som bara låg utanpå. Ja, exakt. Nu ser du att du har smält över det där och fått nästan ihop det överallt igen. Mm. Vissa ställen som man får ju ligga kvar lite längre. Du börjar få upp lite mer värme. Ja. I slutet ser du där. Där har du fått upp bra med värme. Ja. Så där blir det ju bra. Är det där i blått som det inte är så bra värme eller? Ja, exakt. Så där här ser du. Här är det bra. Så där kan vi så. Ja. Så här har det ju blivit ganska bra. Mm. För där ser du att det här har smält båda sidorna ganska bra. Mm. Men om man kollar här till exempel. Då ligger det mer eller mindre bara utanpå här. Okay. För det har inte blivit tillräckligt varmt. Så då har det inte smält ihop allting. Så här ser man de här kanterna. Att själva smält, eller svetsen bara ligger här. Så du behöver smälta in det lite mer. Då. Okay. Om du kollar på den här. Mm. Så ser du att den ligger allting liksom. Har ju smält ihop både över och under. Ja. Den där ligger ju lite på. Där har den smält upp lite. Mm. Men det är mest för att värmen går ju alltid uppåt. Jo, precis. Och sen likadant. Här har det blivit bra. Mm. Där är den ju med typ överallt. Mm. Så att vi är på bättringsväg i alla fall. Ja. Så att kör över den här en gång till. Yes. Så att du får med hela. Ja. Där har du gått en liten stund där du har tränat på. Mm. Hur känns det nu då? Det känns bättre faktiskt. Ja. Det känns ganska bra. Härligt. Det är framsteg. I alla fall. Jag tycker det ser mycket bättre ut. Om vi kollar här så ser man ju att han har börjat få till smältan lite bättre nu. Och att värmespridningen är inte alls stor på något sätt. Den är riktigt jämn och fin som man ser i slutet här. Där börjar han få till en jämn och fin värmespridning också. Så allt handlar om den där lilla smältan som man behöver ha koll på. Ja, precis. Och se hur det ser ut. Ja, man måste faktiskt se det där. Det är så ljust när man tittar i den här ändå. Även fast den bländar av det mesta. Exakt. Så är det fortfarande väldigt ljust. Man ska se när det blir en pytteliten pöl. Liksom. Ja. Så det är som sagt den lilla pölen man ska titta efter. Och då ser vi ju att han börjar få till det. Vi kan försöka vrida den och se hur det såg ut i början. Mm. Sådär. Det där var det ju. Ja, exakt. Då ser vi ju att han blir bättre och bättre och bättre och bättre. Och här så ser den här är väldigt tunn också. Den var lite, där ja, fick man köra lite lägre. Den där kanten får man köra lite lägre ampere bara på. Men... man har mer material här under till än vad man har här liksom. Ja, exakt. Så nej, men det är ju helt rätt. Helt rätt väg att gå. Så det är bara det här man ska hålla på med egentligen. Bara... mata på med... nöta liksom. Ja, exakt. Med och nöta. Så jag kör den där andra med. Mm. Vi kör hela den där. Yes. Så ska vi se i slutet hur duktig du har blivit. Så nu har du fått i dig lite lunch och du känner dig redo igen att köra. Nu är det bara pang på. Ja. Mm-hmm.
Jo, men som sagt, vi pratade om det lite nu på lunchen där, att det har ju gått 3 timmar typ. Ungefär, ja. Ja, tränat i 3 timmar och det ser ju redan mycket bättre ut, så att lyssna på de här enkla tipsen och snabbspola inte genom filmen, så kommer du inte missa några viktiga tips och tricks. Det kommer bara vara att ni får spola fram och tillbaka hela tiden och bara leta efter grejer, så det, lyssna på allt istället, det blir så exakt. Mycket spolande annars. Exakt, så kolla igenom hela filmen och om ni tycker det har varit till någon nytta än så länge, så överväg gärna och prenumerera också. Men nu ska vi köra lite till här på samma bit. Och sen så har vi bestämt att vi ska hoppa över och köra en stumfog. Så att vi ska sätta ihop de här 2 bitarna. Och så får han svetsa. En kan han smälta ihop. Nästa kör han med lite tillsats. Och så ska vi se hur det ser ut. Mm. Så ja, bara att köra på. Vi kör på det. Jag tror vi börjar bli redo för att köra en liten stummis här. Mm. Och då gör du egentligen samma sak. Du ska ställa dem här så här. Mm. Och så häftar du ihop alla 4 hörn. Så att du har en ordentlig häfta på varje sida. Mm. Så att de sitter emot varandra. Det enklare kan du sätta så. Vill du ha dem i kanten då eller mitt på bara? Kör i kanten. Okay. 4 häfter. Yes. Så ska vi se hur du får till det här. Mm. Spännande, spännande. Ja. Jag skulle ställt den upp nu. Jag skulle ha kört häftan mitt emot. För om du kör här nu, Då kan kommer han resa sig här uppe. Ja. Ja. Då kommer det bli svårt att trycka ihop den. Ja, exakt. Försök håll, eller om du håller så här istället. Ja, bara trycker så. Ja, exakt. Försöker du bara hålla handen mot bordet så att du är stabil ändå. Ja. Så trycka där uppe då. Då får du ihop spalten så att den är tajt och fin. Ja. Oh. Så, titta, jag fick till en jättebra efter ju. Då testar vi slå på lite puls åt dig. Mm. Så får du känna hur det känns bara. Så, nu har du puls på. Okej. Okay. Så bara exakt samma grej som du gjorde nu. Japp. Yep. Behöver inte ändra någonting. Nu är du nöjd, va? Mm, det tycker jag. Jag var lite nära i början där. Sen... Jag tycker det ser skitbra ut. Mm. För att ha svetsat i 3 timmar så kan du göra det här nu. Ja. Det är fan bra jobbat. Ja. Nej, men lyssnar man bara på de här enkla tipsen som vi har gett ut i den här videon nu, ja, så kan ni också få såna här svetsar. Det går inte att hitta mycket bättre lärare än Kazoom till det här. Så det är... Ja, men det är enkla tips som sagt, och man behöver inte göra det så jätteavancerat. Nej. Man bara lyssnar på det här enkla, och så kan man göra sådana saker också. Och nu kommer jag nästan överföra det här han har lärt sig till rör, för det är exakt samma princip egentligen. Mm. Bara man får tajta och fina skarvar så går det ju att pulsa ihop det så här på enkelt sätt. Så ja, det är väl bara att köra vidare. Snart så testar vi med tillsats igen, så får du försöka få till den här.
och ligger kvar och efterkyler. Det är klockrent. Ja, ni ser. Det är klockrent. Bra jobbat! Jag är ganska nöjd. Det ska du vara. Sådär då, vad tycker ni? Skriv gärna i kommentarerna vad ni tycker om hans prestation. Jag tycker han har gjort jäkligt bra ifrån sig. Du ser... Ja, det ser riktigt bra ut. Det går inte att klaga på det här. Men ja, det här är bara att fortsätta nöta. Och så får man ju tillsätta tillsatsmaterial sen också då, när man har fått det här bli perfekt. Jaha, har du lärt dig någonting? Är du nöjd? Jo, men det tycker jag. Så jag har väl lärt mig att hantera lite gaspedal liksom. Ja. Och vinklar framförallt. Ja. Längden på vad heter den? Volfram. Volfram, precis. Ja. Längden på den, att den är ganska viktig den också. Ja. Att liksom att allting ska vara väldigt specifikt. Det är inte lätt det här alls. Nej. Det är skitsvårt. Nej, det är men, inte. Men det är bara nöta som sagt. Ja, exakt. Och jag har kommit en relativt bra bit på vägen. Ja, det tycker jag verkligen. Det har ju gått skitbra. Mm. För att vara första gången med just det här är ju... Ja, jag är väldigt nöjd med dina framsteg. Mm. Nej, bra jobbat! Tack. Där, eftersom det har gått så pass bra för dig nu så ska vi bryta ner ditt självförtroende lite. Nej, nej, vi slår av pulsen nu. Och nu är det dags att testa med tillsatsmaterial igen. Så man kan alltid testa. Man kan alltid testa. Mm. Och det är egentligen samma sak som du gjorde från början, bara att det är enklare att börja köra en sån här stumfog. Mm. Få till det först och sen kan man hoppa över på en sån här. Mm. För de här är lite svårare att köra på. Ja. Så att vi börjar lite fel ända egentligen. Lära sig att köra det här och det här innan man ja, exakt. Börjar med det här. Ja, så lära sig hantera smältan först och främst. Sen kan man hoppa på det där. Det, ja. Det var jag som var lite för ivrig och ville all in direkt. Ja, det var fan. Men ja, som sagt, det börjar ju se jäkligt bra ut där. Mm. Och nu ska du mosa ihop den där med tillsatsmaterial. Så. Och så är det bara att inte glömma bort fill and chill. Precis. Fill and chill. Hela fill tiden. Chill. Få upp smältan, lägg lite tillsats, chilla lite. Och sen kör igen. Yes. Fill and chill. Vi testar. Testa på det. Vi tittar på här så länge. Vi ska se. Jag ska bara fästa. Sätt fast materialet och sen sitt avslappnat. Använd grejer för att få ett bra stöd också. Så kommer det gå skitbra. Lite för snabb in med tillsatsen. Mm. Så vänta en stund med att gå in med tillsatsen. Så kör bara upp en smälta först. Och sen kommer du in med tillsatsen. Så när du fått upp smältan, då går du in med tillsatsen. Doppar in dig till i volframmet, va? Det är svårt där, så att ja. Det är inget konstigt. Det är ju det här man måste träna på. Jo. Så att du har ju fått en lite smälta. Du är lite för snabb in med tillsatsen bara. Mm. Så att bara ta det lugnt. Få upp smältan, lägg lite tillsats. Och så kör du så hela tiden. Yes. Och sen vill du alltid hålla... Tillsatsen ska alltid vara under gasskyddet hela tiden. Okej. Okay. Så om man kollar på tillsatsen nu. Om jag håller sådär. Så har den oxiderat lite. Ja, exakt. Så har den blivit grå. Mm. Men det är ju för att du drar ut den från gasskyddet. Ah, okay. Då kommer syre in i den och då blir den grå. Så att nästa gång när du tillsätter den, då kommer du tillsätta lite oxidering om man säger, i svetsen. All right. Ja, det är ingen så, bra. Nej, men det är ingen fara. Det är bara att träna. Ja. Bara bam. Nästa bam. Ja. Hela så vägen. Fyll, då smälter du. Ja. Eller chill menar jag. Ja. Då smälter du. Och fyll, så lägger du lite tillsats bara. Okej. Okay.
Så det är bara att få upp smältan och sen köra därifrån. Nu har han förstått vad fill and chill betyder. Och då blir det sådär bra. Mm. Så, ja, hur känner du själv? Ja, lite varmt kanske här. Men... Värmen är ingen att tänka på nu. Du har fått in en skitsnygg svets där. Ja, jo. Ja, men jag tyckte det gick ganska bra. Det gäller bara att få upp smältan först. Och lägga till, inte för mycket. Ja. Bara lägga till den lite på sidan liksom. Man smäller in lite liksom. Men väldigt lite. Och sen hela tiden ta hänsyn till att... Att den kan växa liksom. Ja, exakt. Att volframet inte ska vara för nära materialet. Inte doppa. Så man får hålla sig en liten bit ifrån. Precis. Och ja, från det där till det där. Ja, det gick så där först och sen så drog jag hela raden. Klockrent. Ja, då kör vi en till då. Nej. Ingen fara. Du är varm. Du är jättevarm. Ja, nu kunde du doppa lite tillsats in i volfram va? Ja. Och då var det just det med avståndet. Att man måste hålla det där avståndet. För annars så doppar man den. Och det, för det blev relativt snyggt till en början liksom. Alltså det var en kulle där som blev ganska bra. Men sen så ser man där, det doppade den också. Precis. Ja. Precis där. Och då ser man att då flyter det upp på den här. Ja. Och då blir det inte samma spets. Nej, exakt. Då börjar smältan vandra istället. Mm. Men det var en bra början. Mm. Så att bara slipa till den där och fortsätta. Nu kör vi igen. Ja, nu är slipat och fint volfram. Så att då kör vi en till. Inga klumpar, ingenting. Nej. Vi testar i alla fall. Det är bara att köra på. Ja, titta där. Ja, titta där. Det var inga konstigheter. Nej. Jag får till det där. Lite stickigt i början där. Ja, exakt. Vi har bara fått upp värmen där. Men nu ser man ju att du har fått upp värmen och det ser jävligt bra ut. Den ligger jämnt över liksom hela. Ja. Snygga dimes har du fått också. Ja. 4 timmar in på kursen. Och han lägger sina svetsar snyggt. Det är bra. Ja, det blir så när man har bra lärare, vet du. Jag har bara sagt fill and chill. Det är det enda jag tjatat om. Fill and chill, fill and chill, fill and chill. Fill and chill. Till slut går det. Mm. Det är bra. Jo. Nöta på. Ja, ni ser ju själva. Jag behöver inte ens säga någonting längre. Nu kan han ju det här. Ja. Så, nej. Nu... Riktigt, riktigt, riktigt bra jobbat. Fastanställd. Ja, exakt. Börjar så här. Exakt, det började ju så där. Ja, gick ett varv och kom dit. Och slutade där. Vad är det, kvart senare, 20 minuter? Ja, max. Så, ja. Svårare än så här är det inte att svetsa. Ja. Fill and chill, det är allt man behöver tänka på, eller hur? Jo då, jo precis. Ska vi göra det svårt igen, eller? Ja, men det kan vi göra. Det är kul. Nu kör vi kärlfog igen. Ja. Så vi kan ju kapa ut en till sån här. Mm. Så häftar vi den uppe på. Mm. Och så får du visa vad du har lärt dig. Yes. Grymt!
Okej. Mm. Hur känns det då? Det känns bra. Alltså, jag tyckte jag kom väldigt långt för att vara första gången. Det tycker jag med. Ja. Verkligen. Som sagt, jag kör kanske 4-5 timmar idag. Bara nött på. Från att det var ja, lägga tillsatsmaterial och smälta tillsatsmaterialet bara uppe på allting. Till att verkligen få en så här killer svett där och där. Här är det utan tillsats med lite puls och här är det utan puls med tillsats. Och ja, kärlfågarna börjar också ta sig lite grann här. Så att det ser bättre och bättre ut tycker jag. Det här är väl där man behöver träna lite mer på. Men det här har vi fått till och det här är exakt samma princip att köra rör. Så att kan man det här, då kan man svetsa ett Auguströr utan problem. Så det var riktigt bra jobbat. Nu är det lite tjockare material också som vi har kört. Då är det lite enklare. Men när man hoppar på Auguströr och sånt i de rören som jag har kört till exempel, då är det 1,6 mm i gods. Och då måste man verkligen tänka på att inte få det för varmt. För då är det inte lika förlåtande. Bränner man igenom istället. Ja. Så nej, jag tycker det är skitbra. Mm. Och vad har vi lärt oss idag då? Ja, feel and chill. Feel and chill, ja. Det är allt egentligen. Ta det lugnt liksom. Nej men inte att mäta ut grejen ordentligt liksom. Att, inte ha för bråttom. Nej, hålla avstånd ja. Mellan metallerna. Och se till att inte stressa det liksom. Mm. Exakt. Så det är ju det TIG-svetsning handlar om. Det handlar om att ta det lugnt, vara avslappnad, inte ha för bråttom framåt. Få upp din smälta, lägg lite tillsats, chilla lite, lägg nästa, så fill en chill hela tiden. Så får man till det till slut. Så att det handlar verkligen om att bara nöta och ta det lugnt och inte stressa. Och hålla koll på smältan och inte vara för långt ifrån med volfram. Så blir det hur bra som helst. Så det, ja, man ska bara tänka på att göra rent material, ha fina, tajta skarvar så att det inte är massa spalt och sånt överallt och blir lite svårare att svetsa. Men det här är en jättebra början. Så att, nu har vi testat lite olika och jag tycker det har gått riktigt bra som sagt. Mm. Så ja, vi tackar för den här gången. Så glöm inte att prenumerera på kanalen om ni lärde er någonting idag. Och tyckte ni att den här videon var till någon nytta så gilla den.